Hej och välkomna! Idag så tänkte jag ge er lite bokrelaterade julklappstips. Jag har en hög trave böcker här framför mig som jag tänkte tipsa om och ge bort i julklapp, som är superbra, och det kommer finnas en bok till varje person, jag lovar. Jag har även några julklappar som är bokrelaterade men som inte är böcker. Och jag har ett tips på hur man slår in sina julklappar lite mer miljövänligt. Välkomna! Mera vego och ännu mer vego. Superbra tips att ge bort i julklapp till svärföräldrar eller föräldrar eller mormor och morfar till exempel. Om man har det som jag som är vegetarian men har släktingar som inte är det. Det här är väldigt lättlagad mat och rolig mat. Det är verkligen supertips. För den som inte har tid att läsa. Noveller. Så smidigt och så bra att ha med sig. Man kan ha med sig 2 stycken på resan. En på vägen dit och en på vägen hem. Liksom. Jättebra. De är cirka... Ja, de är under 20 sidor långa liksom. Jag har 5 stycken. 4 stycken köpte jag i den här förpackningen. Den heter 4 klassiska noveller från Novelix. Det är Novelix förlag som ger ut de här. De jag har är August Strindberg, Selma Lagerlöf, Hjalmar Söderberg och Karin Boye. Och även en från Astrid Lindgren som jag har köpt separat. Men förklarar saker för mig av Rebecca Solnit. Alla ska läsa den här boken. Alla. Speciellt folk som vill läsa kick-ass feministiska böcker. Möss och människor av John Steinbeck. För den som vill börja läsa klassiker. Lättläst, bra, spännande klassiker. Den här är ganska given. Harry Potter, för de som inte har läst den än. Köp den till vem som helst. Alltså, alla kan läsa Harry Potter. Alla kan älska Harry Potter. Alla kan slukas upp av Harry Potter-världen. Bara köp den till, jag vet inte, mamma, pappa, syster, bror, farmor. Varför inte typ farmor, farfar, mormor, morfar och sådana liksom släktingar. Till de som inte har läst den. Det här är min kopia som jag liksom hade när jag var liten. Den är ganska nött. Det står till och med vårat hemnummer som vi hade när jag var liten. Åh, gulligt. Jag har den perfekta kombopresenten. Det här är så bra. Jag tycker att ni ska köpa... Fangirl och Kindred Spirits av Rainbow Rowell. Introducera någon släkting eller någon kompis för den här fantastiska författaren. Båda handlar om att befinna sig i en värld som inte är den här. Att vara så uppslukad av en annan värld. Det är verkligen fruktansvärt bra. Den här handlar om Star Wars och den här handlar om Simon Snow som är Harry Potter, tycker jag. Köp dem. Den här är 60 sidor och den här är 400 sidor. Så jag tänker att om man läser den här när man får den på julafton så blir man helt uppslukad av författarens sätt att skriva och liksom ämnet och sådär. Så köttar man igenom den här från julafton bara över 9 år in i januari. Go for it. Ingen kommer bli besviken. Den här har jag tjatat om. Jag har till och med gjort en bokrecension på den. Firad mellanhaven. Den här ska jag faktiskt ta med till min mamma nu. Hon bad mig ta med den hem. Nu när jag ska hem i helgen. Jätteroligt. Den är fruktansvärt fin. Den här är för någon som vill ha mysig omgivning, spänning och kärlek. Och lite så här moraliska konflikter. Den här kommer ju som film nu. Så ta tag i att läsa den. Eller lyssna på den på Storytel. Även den här boken har jag tjatat lite om. Sorry för det. Men Röd drottning. Bara gör det. Mamma bad mig ta med den här också. Hon är också taggad på den. Alltså, det kan inte bli fel. Och det finns redan en 2 och 3. Det är ju perfect. Sista boken jag har att rekommendera för julklappar är Everything Everything av Nicola June. Den är också nämnt i mina tidigare videos. Fantastiskt omslag, fantastisk berättelse. Och den går verkligen sjukt snabbt att läsa. Jag läser den på några dagar. Den är väldigt underhållande. Spännande. Köp den till vem som helst som gillar att läsa helt enkelt. Okej, det var alla bokklappar. Nu har vi kommit till de bokrelaterade julklapparna som inte är böcker. Jag tycker det är sjukt kul att ha saker i mitt hem som kommer från andra världar, eller vad man ska säga. Som till exempel en kopp. Don't let the muggles get you down. Det är alltså från Harry Potter och på andra sidan så har jag gjort en liten sån glasögon med ärret såklart. Jag har fått idén från Pinterest, men jag har gjort den själv för jag tycker att det är lite dyrt att köpa. Muggen är från Ikea, pennan är från Panduro, det är bara att skriva på, in i ugnen i några timmar och sen så är det klart.
Sjukt bra. Muggen kostar ju typ 20 spänn. Pennan är väl lite dyrare, men det är ju en bra investering. Du kan ju köpa, eller göra många muggar till många liksom. Teet jag dricker är från apoteket. Det är drojbos-te som jag fick rekommenderat av min kompis Elin. Jag har klistrat på framsidan. Det står I am the sea and nobody owns me. Det är ett citat från Astrid Lindgren, från Pippi Långstrump. På Pinterest så stod det på engelska. Jag tyckte det var lite coolt, det var lite snyggt. Det kanske man kanske inte riktigt vet det är från Pippi Långstrump. Så kan man bara säga, det är Pippi Långstrump. Jag bara skrev på ett papper och klistrade på med såna fina glittertejp. Bra present, Anna. Tack. En annan grej som kanske tar lite längre tid, men som också är väldigt billigt, det är göra kola. Slå in i små papper, i fina papper. Jag har gjort en pepparkakskola här. Den är svingod. Sen så har jag skrivit bokkola på den, på ett hjärta. Och sen så bara ett snöre runt. Också jättebra. En annan sak som är härligt att ge bort är bokmärken. Det är så himla bra. De här är jättefina tycker jag. De är från Lagerhaus, så jag bara köper dem. På baksidan kan man ju skriva någonting härligt. Men jag tycker det är så himla härligt att öppna boken och se Go girl, eller hell yes, eller du är bäst. Sist men inte minst så lovade jag faktiskt också ett sätt att slå in sina julklappar som är lite miljövänligare. Det beror ju på hur man gör det såklart, men om man gör det av saker man har hemma eller som man hittar på loppis, eller så köper man och sen så tar man tillbaka och återanvänder det. Det ska jag göra. För jag tycker det är så himla fint att slå in paket med tyg. Det blir verkligen en helt annan grej. Det här tyget köpte jag Panduro dock, för att jag ska göra en julklapp av det här tyget faktiskt. Men man kan ju hitta, alltså saker man har hemma. Spetssnören kanske man har efter sina farmor, farfar eller mormor, farfar eller något sånt där. Man kanske har lite tygstumpar. Alltså kökshanddukar är ju riktigt, riktigt snyggt att slå in saker i. Ja, jag har bara kört på ett sånt band och en fat quarter tror jag det heter på Panduro. Sen tar man tillbaka den när man har öppnat det, så snor man det igen. Ska man använda den nästa år eller så syr man någonting av det helt enkelt. Så, det var alla mina tips för idag. Jag hoppas att ni tycker att det var roligt och att ni har fått några tips. Skriv gärna i kommentarerna om ni har någon favoritbok som ni ska ge bort i julklapp. Ha en trevlig fredag nu, så ses vi nästa vecka. Hejdå!